Välkommen till en ny video av SE Commerce, här Lukas här. Och i den här videon tänkte jag gå igenom hur man gör product research, lite specifikt på Amazon. Och jag skulle säga att product research är den kritiska och viktigaste delen i att börja sälja produkter på Amazon. För även hur bra man marknadsför produkten så spelar det ingen roll om produkten är dålig. Så jag ska visa vad jag använder mig för verktyg. Och vad jag letar efter. Så häng med. Så man gör den product research som jag och Melk gör idag, så kommer man behöva ett verktyg som heter Jungle Scouts. Och den kommer med en app som är en Chrome extension app. Som kostar $197 one time purchase. Så man köper den en gång, så har man den för evigt. Sen har man webbapplikationen som kostar $49 i månaden. Men jag vill tillägga att det här verktygen är de verktygen vi har fått bäst resultat av. Jag kommer länka båda de här applikationerna i beskrivningen. Och det kommer vara en affiliate till oss, så vi kommer få en andel om ni köper genom oss. Det kommer inte kosta någonting extra för er, men vi kommer få en hjälp på traven liksom. Om man går till Youngest sida, så när man har gjort ett konto och så vidare, så kan man gå till Product Database. Och det här är webbapplikationen då. Så kan man välja bland alla marknadsplatser som Amazon har. Och då är USA den största marknadsplatsen då. Sen UK och Germany kommer efter det. Man kan välja vilka kategorier man vill söka efter bland Amazons kategorier. Och man kan filtrera det med olika kriterier som man väljer in själv. Så jag tänkte gå igenom vad för kriterier jag brukar välja och hur jag sätter upp det. Så vi kan börja med pris. Så brukar jag söka mellan 24,9 ungefär kan man börja med, och till 35,14 låt säga. Och varför jag sätter 24,9 till 35,14 är för att om man skulle sätta jämna tal så kan man missa vissa produkter som Så till exempel de flesta de söker jämna tal. Och då kanske du hittar en annan produkt som inte de flesta letar efter. Eller som de flesta inte har sökt efter. Så därför väljer jag att ha den prisen. Och sen när man har använt det priset och så söker en gång till. Man har gått igenom några produkter. Så kan man, bara för att ha det ganska, ganska tätt in på varandra. Så kan man sen köra 34,9 till 49,60 låt säga. Eller vi kör högre. Vi kör 50,13 då. Vi kör samma case. Och varför man vill söka efter, eller vad det jag brukar göra är att söka efter produkter under priset $50. Eftersom att då blir det som att när priset går över $50 så behöver man tänka lite mer. Eller kunden behöver tänka lite mer för att göra ett köp. Så under 50 så är det ett klick ifrån ett köp ungefär. Och sen de här två kan du skita i när man gör den product research som vi gör. Estimerat sales, då är det 400 brukar jag sätta. Då är det hur många produkter som säljs i månaden på just den produkten. Och varför man sätter ingen max heller, för att man, desto mer produkter säljer, desto bättre produkter är det liksom. Därför sätter vi ingen max. Jag brukar sätta ungefär 25 000 i estimerat inkomst på den produkten. Och en kritisk steg sen är reviews. För det är oftast reviews som gör en produkt, att den produkten får liksom en trust.
till kunden. Och det man vill söka, alltså desto högre reviews, desto mer chanser att en kund köper ungefär. Därför brukar jag sätta ungefär 70. Ungefär. Eller, ja, kanske 60. Så kan vi få ett mindre sökresultat. Och sen är vikten väldigt viktig. I alla fall vid en launch av en produkt. Och i alla fall när man inte har så mycket pengar. Vilket är, brukar jag sätta 3 pounds. Varför det är viktigt är för att desto mer produkten väger, desto mer kostar det att skeppa den. Och man brukar vilja skeppa med flyg för att det oftast går snabbast, eller det går snabbast och är lättast att hantera. Så därför väljer jag 3 pounds där. Och sen, det här kan man välja om man vill ta bort några keywords. Så vi säger om jag skulle välja clothing eller någonting. Och så skulle jag inte vilja ta med tröjor till exempel. Då skriver jag shirts. Då kommer inte de med. Till exempel. Vi väljer att ha result per page till 200. Då det blir lättare att scrolla igenom. Så nu gör vi en search. Och då ser vi att vi fick upp 128 produkter. Och då kan man börja scrolla här och se, hitta intressanta produkter. Och någonting man får akta sig för är stora brand. Så vi har 3M, ganska stort brand. Och man ska akta sig för typ filter och sånt där. För det har större... Eller det är stor konkurrens liksom. Till exempel den här då. Vi kan kolla på... Det här har jag inte kollat. Det man vill välja då här, om man hittar en bra, om man känner att, eller man tittar på en produkt och bara, ja, men vad är det här för någonting? Så kan man ta det ska man ta det bredaste sökordet för den här produkten. Så i det här fallet är det... Nej, så är det pennor, så det... Så där skulle jag inte vilja gå in i. Och det är oftast de produkterna som man absolut ingen aning vad det är som oftast är bäst. Så även om ni inte vet vad det är för produkt så kan ni söka det på Amazon. Men jag tänkte ta en produkt här och visa hur man gör. Vi säger rakblad och sånt där, eller rakhyvlar och allt sånt där. Det är svårt om man inte kanske gör något kit eller någonting. Och eftersom att jag har gått igenom det här, så, eller jag har... gjort ganska mycket på det research, så vet jag ganska ofta, eller så vet jag om vilka produkter och vilka inte som funkar, och man får en liten fil för det där. Så den här har jag ingen aning om. Optic Lumin Light tror jag. Nej, Optic. Man kan säga här, det här är brandet då, så man vill inte söka på brandet. Så Lumin Light Therapy Lamp. Så det kanske egentligen är Therapy Lamp. Men vi provar båda. Så då går man in på Amazon. Så skriver man in det. Man har hittat på Jungle Scout. Så kollar man, stämmer det igen med det vi sökte efter. Vi kan göra så här att vi tar bort det där. Det verkar vara lite oklart. Men i alla fall. Så vi säger att det här skulle vara en liknande produkter hela vägen här. Så ser vi att det är ganska mycket reviews. Vilket gör det ganska läskigt. Så vi kan ta upp Jungle Scouts Chrome Extension. Så kan det gå mycket snabbare. Och så ser man hur mycket produkterna gör i månaden. Man kan se reviewsen här. Man kan se vad priserna är på alla. Man kan se hur många sales de gör i månaden då. Och vad de har för ratings på deras reviews. Så kan man scrolla ner lite mer. Ser man det droppar ner ganska snabbt. Men det här, jag tror min sökning var ganska dålig. Så det vi gör är att kolla igen vad jag kan söka fel.
Jag tror inte det kan ha varit något stort brand där, som därför de fick så mycket sales. Kan ta det här. Daily Ring Bound Planner. Daily Planner tror jag är rätt sökord för det här. Det bredaste sökordet tror jag. Så tar vi upp Jungle Scouts Chrome-applikation. Kan vi se direkt här hur mycket revenue de gör. De gör en stor andel liksom. Vad är det här? Det är nästan uppemot 1 miljon i månaden. Men de har ju ganska många reviews också. Och det man kan kolla med, eller det man kan tänka är att de första 10 så ska det vara 7 som är under ungefär 70 reviews. Då kan det vara lägligt att gå in i den produkten. Men då måste det ha andra kriterier som typ exempelvis ett pris över ungefär $15. Annars är det inte lägligt, då det kommer massa fees från Amazon och shippingkost och annat liksom. Men man kan se här att, ja, men det är hyfsat bra pris. Man skulle kunna lägga sig med till $15 ungefär. Men average review, ja, ungefär, eller ja, det är 295. Vi har här, ja, det är inte många under 70 direkt. Så det kanske inte är en riktigt bra produkt att börja med. För det är för bättre konkurrenskraftigt liksom. Så det är kanske svårt att hoppa in där utan en väldigt stor andel pengar. Så då scrollar vi vidare. Jag gör det här live också, så att det blir lite, jag försöker fokusera på vad det är för produkter. Dog training collar. Vi ser här direkt. Någonting man kan tänka på är att när du tar upp Jungle Scouts Chrome extension här, så kommer inte de räkna med de här sponsrade produkterna. Man ska inte räkna med dem i sitt product research. För att de här har betalat för att vara här. Och de är inte här vanligtvis. De är inte, ja, nu är den här där. Men de här har i alla fall betalat för att vara här. Det ser vi direkt, väldigt konkurrenskraftigt, massor av views här också. Så det är nog stora brands som tar stora andelar. Jag tror inte den här riktigt fick med det viktiga. Så där. Då ser man att det är väldigt de här stora Petronix och Trainer tar väldigt stor andel liksom. Men även du ser här, de här 62 reviews, de tjänar, eller de profitar inte det, men de får in så mycket i månaden på sina produkter. Jag skulle inte våga gå in på den här, det känns för competitive. Jag skulle säga att det är kanske någonstans bland 7 av 10 i konkurrenskraftig skalan då. Så då är det bara att skala vidare. Man får köra så här tills man kan hitta några produkter, spara ner dem. Och då kan man, det kan man göra i Product Tracker. Man hittar en bra produkt som ni ser här. Ja, så lägger man till den produkten och så kan man kolla hur många sales den produkten gör i månad, hur mycket, vad deras fees är från Amazon, vad deras vikt är på den produkten. Man kan se dimensioner, men det viktigaste är, ja, men gör de tillräckligt många sales i månad för att det ska vara lägligt
ta den produkten liksom. Och man får ju sätta ett eget mål hur mycket man vill tjäna liksom. Så vi säger att man skulle ha en produkt som man får en profit på $10 per produkt. Och så vill man kanske ha ett mål att man vill sälja 15. För man vill tjäna $150 om dagen. Så vill man ju leta efter någonting som kanske har över 15 sålda produkter om dagen. Och så tar man, vi säger att vi skulle ta den här eye-masken då. Och så tar man ungefär 5 stycken av samma produkt. Och så trackar man dem genom kanske en vecka eller 5-6 dagar. Så ser man, ja men det här kanske var en bra produkt liksom. Men vi fortsätter med produktdatabasen där. Love your mom. Kan man ta den här ungefär? Repellent solar. Tar vi den, gör vi samma sak där. Kan man se här, de första har inte så jättehöga reviews. Kan vara bra. Gör vi en sökning på det på Chrome Extension-appen. Ser vi här att reviewsen är inte väldigt... Reviewsen ser bra ut. Salesen ser, skulle jag säga, ganska dåliga. Som att de går ner ganska snabbt. Men det kan ju vara också för att priset är ganska högt här. Jag har inte jättemånga sales utan den här då. Så kan man ju kolla, ja men varför gör den så många sales? Vilken var det nu? Den här då. Lumery. Man ser det här då, det är de som gör de största delen av kakan. Så det kan ju vara ett stort brand då. Så det kan vara en anledning till att man kanske inte vill hoppa i det. Den tar ju egentligen nästan hela kundbasen. Sen de andra som försöker hoppa in där kanske inte lyckas för de har någon etablerade kunder liksom. Så det ska man också akta sig för. Man kan tänka på, eller som kan vara viktigt att tänka på, är att man vill ha en produkt som säljer genom tid. Alltså vill man inte ha någon trendig produkt, eller egentligen en fad som det kallas. Då är det en produkt som just i stunden är populär. Men man vill ha en produkt som funkar hela året om. Typ som den här, den har jag sett i en trend. Så då skulle man inte vilja välja att sälja den produkten. Men ett sätt att se trender på är, om vi kan ta den här som exempel. Så vi söker på Daily Planner igen. Ta den som exempel igen. Planner. Och så kan man ta den här produkten till exempel. Då kan man ta den här icing-koden som det kallas. Och så kan man gå till en sida som heter Camel, Camel, Camel. Och så lägger man in den i sin koden. Så kan man se prishistoriken på den produkten. Så vi ser här, den var uppe i $23. Nu är den nere i 7,92. Och så kan man också se hur... Ja, nu måste jag logga in här. Så kan man se sales-historiken på den här produkten. Och då ser man här när de hade högt. Kan vi se här i september.
4 september där när de hade högt pris. Ska vi se här igen. När de hade högt pris så sålde de inte lika mycket. Men nu är inte det här en riktigt bra produkt man inte kan se under hela året. Så man kan inte göra en riktig årlig analys. Men då kunde man se, om vi säger att vi hade en produkt här som man kunde se på hela året. Då kan man se trenden, om den är bra på sommaren kanske, eller om den är bra på vintern, eller om den håller sig stark genom hela året. Och det är oftast de produkter man vill ha. De som håller sig, håller en stadig resa genom hela året. Så kollar man trender på Camel, Camel, Camel. Det kan jag också länka i beskrivningen. Men så här gör man. Man letar genom Jungle Scouts Product Database. Det här behöver man göra. I alla fall när man börjar. Kanske en gång om dagen. Bara så man kommer igång med det. Så sätt igång. Släka inte. Börja göra product research. Så hittar ni den här videon inspirerande eller hjälpfull. Så lämna gärna en kommentar. Gilla gärna klippet. Och så kommer vi med mer content om hur man kan göra annan typ av product research. Ciao!